Nu mörknar solens skugga och faller nattens ljus. Nu kryper alla krypen längst in i låsta hus. När domedagen dånar, då darrar även du. Kungar och ministrar och grannens lilla fru. Det flämtar och det knakar, det stormar i din bur. Hotet mot oss alla, ett litet, litet djur. Det tar sig in i själen och gnager i ditt bröst. Inte ens en vårdag kan skänka någon tröst. Då hör jag som i drömmen en knappast hörbar röst. Det är alltid det som inte syns som i slutändan är störst.